När du startar så ska du höger om blomkrukan. Det ska vi. Ja, då har vi. Yes. Och sen kör du upp och så ska du ner här. Genom. Ner, valfri vändning. Och sen håller vi vänster ner här. Där. Så håller vi utom och så ska vi upp här direkt. Runt denna. Ja, glädje. Går vi ner. Och så går vi bort här och upp. Yep. Här. Valfri vändning. Sen går vi ner, sen är du direkt upp efter. Ja. Nu ska du utom blomkrukan. Där, vänster ut här. Så håll utom. Där. Yep. Går vi ner här. Så går vi ner och tar valfri vändning. Yep. Perfekt, då är vi ner för backen. Yep. Går vi upp här direkt. Blätar. Ja, det är jag. Ja. Ner höger. Kör vi bort här upp och vänder. Yep. Bra. Går vi ner direkt upp vänster. Och sen? Bra. Utom krukan vi har ett varv på. Ja, just det. Mm. Ja. Ja. Går vi till sista varvet. Går vi bra, ner runt. Perfekt. Knappt grusigt. Lite. Går vi ner här. Ja, går vi upp. Valfri vändning. Går vi ner. Går vi upp och vänder. Yep. Valfri vändning. Sådär ja. Nu går vi upp direkt och nu går vi i mål. Yep. Håller du direkt här in till vänster. Just in där. Sådär ja. Jobba lite mer på den här stackaren. Ja, det var lite så. Mm.